Hej igen! Då var det dags att jobba lite mer med båten. Jag har tyvärr inte haft så mycket tid att jobba med den i sommar som jag hade hoppats. Men det här är ju å andra sidan inget projekt som jag räknar med att bli klar på en månad med. Utan det får ta den tid det tar. Men det här klippet tänkte jag ägna åt slipning. Nu har jag rensat ur båten på allt skum. Och jag har även börjat slipa ner ganska mycket. Och jag har inte filmat så mycket för jag vill inte ha in sånt här slipdamm i kameran. Det tar sig in överallt, det här dammet. Så att så är det. Och jag kan visa lite verktyg som jag har använt. Jag började ju med ett multiverktyg. Det här har jag köpt på Biltema och det funkar jättebra. Men när det här till båten, det blir så mycket så att det går alldeles för långsamt att använda multiverktyg. Det upptäckte jag ganska snabbt. Och då fick jag tipset att använda en vinkelslip istället. Med en så tunn skiva som möjligt. Det här är en billig vinkelslip som jag köpte för en 100-lapp tror jag. För massor med år sedan. Funkar hur bra som helst. Och jag har använt skivor för metall. Vanliga, billigast möjliga. Det här är väl 2 mm tror jag. Och ju tjockare skivor man använder desto mer damm blir det då. Så att man ska ju med fördel använda tunna skivor. Och de här funkar även bra att slipa med. Man har kapat bort polyester och sen så kan man även lägga dem och slipa rent väldigt snabbt och effektivt. Man får ju vara försiktig bara så att för det släpper ju lite bitar från de här skivorna ibland så att man inte kör utan skydd eller så. Men den här funkar hur bra som helst. Däremot så kan den inte ta sig igenom trä. Så att om det fortfarande är friskt trä någonstans så måste man ha en sticksåg. Här köpte jag på Clas Ohlson tror jag. Ganska billig. Funkar hur bra som helst. Det som inte funkar så bra är Clas Ohlsons sågblad. Och jag köpte även blad från Biltema. Jag har inte kvar förpackningen men sådana. Men de funkar inte speciellt bra heller. Det blir väldigt varmt när man sågar i polyester eller glasfiber. Och billigare sågblad har jag upptäckt böjer sig. De blir krokiga och blir sladdriga liksom. Så att jag köpte från Bosch lite mer rejäla sågblad. De här är 2,7 mm tjocka. Och de funkar hur bra som helst. Däremot så ja, de går ju av med jämna mellanrum. Men de håller ganska länge ändå, får jag säga. Så att jag tror jag har kört slut på 5 sågblad på hela båten. Så det är verktygen som jag har använt. Och nu när jag har slipat, alltså jag har grovslipat båten så kommer jag börja med sådana flapdisk. Jag kör med rätt grova kon, 40 mm, eller 40 kon. Och sen köpte jag någon 60 kon också, men jag tror att den 40 konen är nog perfekt. Och sen när det gäller skyddsutrustning så är det väldigt viktigt att man har rätt utrustning. Hörselskydd och glasögon och andningsmask är ju absolut viktigast, det måste man ju ha. De här glasögonen är ju inte helt ideala för uppgiften. För egentligen ska man ha sådana som sluter tätt även under och över. Men jag har varit lite lat och inte skaffat sådana. De här, när jag sätter på andningsmasken så sluter de ganska tätt ändå mot andningsmasken. Så det enda som kommer in är lite damm och ja, de skyddar ju mot projektiler i alla fall. Så att man inte blir av med synen. De här andningsmaskerna köpte jag på Byggplast och båtprylar tror jag heter på nätet. Det är 10-pack, det kostar inte speciellt mycket. Sen så har jag också sådana overaller. Den här har jag också köpt på Byggplast och båtprylar. Och det är även en huva på dem så att man liksom skyddar huvudet så man inte får en massa damm i håret och sådär. Nu har inte jag så mycket hår i och för sig, men det kliar ju sig in i bomben när man får det här slipdammet på sig. Och de här dräkterna, där kan man ju passa på att köpa ett gäng. För att det är lite av en engångsprodukt. När man tar av sig dem så har jag svårt att se hur man ska göra utan att få in massa damm
i dräkten. Jag har provat att återanvända den första jag använde, men den, då kliar det ganska mycket sen. Och bästa sättet att få bort det här dammet från kroppen sen när man har slipat färdigt är att ta en riktigt varm dusch. Riktigt varm dusch, så man blir alldeles illröd. För då, jag tror att porerna öppnar sig och så spolar man bort de små glasfiberdammet. Och sen handskar då såklart. Jag kör sådana rejäla handskar när jag har vinkelslipen och så nitrilhandskar när jag gör lite mer finjobb. Och det har jag också köpt på byggplast och båtprylar. Så, då ska vi fortsätta slipa. Innan man river ner akterspegeln så har man lagt upp själva nyckelhålet här med bulthålen. Och det är bara att tejpa fast någonting och så gnuggar man något lite smutsigt mot, så får man ju konturerna. Och sen så är det en tuschpenna. Då blir det lättare sen när man ska överföra det på den nya akterspegeln. Och sen så får man ta måtten också på den gamla akterspegeln. Tjockleken här. Nu vågar inte jag lita på att det stämmer exakt eftersom det här har varit så ruttet. Men den är 50 mm i sidorna. Och så är den lite tjockare i över- och underkant om jag mäter. Men det är bara för att det är skuret lite diagonalt där. Så att 50 mm runt om verkar det vara. Jag ska dubbelkolla med en handbok också så att det ska vara så. Sen tänkte jag kapa loss akterspegeln nu med kapskiva. Ska jag försöka få den så ren och snygg som möjligt så att det kanske går att använda den som mall för att såga till en ny sen. Det var inte så lätt som jag trodde att få bort akterspegeln i ett stycke. Det kommer inte gå. Så att, jag har börjat kapa upp akterspegeln istället. Jag har gjort spår i den med vinkelslipen och så får jag ta i med hårdhandskarna med spett och kofot. Så, då har jag gjort rent akterspegeln och det var inte så lätt som jag trodde. Jag tänkte att man skulle kunna såga ett spår runt hela akterspegeln och rycka loss den i ett stycke på något sätt, men det gick inte. Så det jag gjorde var att jag använde min vinkelslip med kapskiva på och gjorde spår i akterspegeln både på höjden och bredden. Sen använde jag sådana här brytjärn som jag köpt på Biltema. Och även en liten kofot som jag använde med en liten slägga. Och det var ganska hårt då, så knackade jag in den här och bröt loss bit för bit. Sen när jag hade fått bort glasfiberhöljet så använde jag ett sånt här stämjärn. 32 mm brett, så ganska brett. Och det var ganska lätt att få loss det sista träet då som satt kvar. Och sen för att få det alldeles rent så bytte jag till en fläppdisk på min kapskiva här, eller på min vinkelslip. Och så putsade jag bort det sista då. Så nu är den helt ren. Och det gick väldigt fort faktiskt med den här fläppdisken. Men det var några timmars jobb att få det så här rent. Det som återstår nu är att göra samma sak med skrovet då.
här ser båten ut nu då i alla fall. Den börjar bli ganska ren och fin. Jag är inte riktigt 100 på om man behöver slipa liksom hela ytan på båten på skrovet. Eller om det räcker med att slipa där man ska plasta. Jag får läsa på lite. Fast å andra sidan så tänker jag ju måla allt med gelcoat och då kanske det är bra om det är helt slipat. Så att det inte ligger någon gammal färg där. Men när allt är färdigslipat så ska jag ju tvätta det såklart med avfettning och sen innan jag lägger på ny plast så använder man ju aceton på allting. Känner mig nöjd. Tack och hej.